Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Ja, HV71 kvitterar matchserien mot Oskarshamn efter 4-0. Anton, ja, vad var det som gjorde att ni drog längsta strået idag? Nej, jag tycker vi spelar en bra match rakt igenom. Vi har trygghet i vårt spel, vi spelar med intensitet. Och vi jobbar hårt och då brukar det bli ett bra resultat. Det känns som att det var rätt stor skillnad på HV idag jämfört med hur det såg ut för två dagar sedan. Ja, nej, men vi hade bättre rörelse framförallt med pucken. Vi åkte inte själva in i deras press utan vi försökte hitta ytor och skapa ytor för varandra och det gjorde vi väldigt bra. Ni hade mycket lägen i första perioden men det liksom kom ingen utdelning i första perioden. Vad sa ni till varandra i paus här? Nej, men jag tyckte det var en bra period. Vi sa fortsätt köra, ha tålamod i vårt spel. Det handlar ju om att göra samma sak om och om igen så bra man kan. Och ha den kontinuiteten och det tycker jag vi hade idag. Vad elektrisk inramning här idag, Anton. Vad säger du om det som hände på läktaren? Nej, men det är skithäftigt. Alltså, det är jättekul. De ska ha ett stort tack för de hänger i och stöttat oss hela året. Så det är fantastiskt. Ny match på onsdag. Vad tar ni med er härifrån? Nej, men jag tycker vi tar med hela matchen egentligen. Kontinuiteten framförallt och tålamodet i vårt spel. Även fast vi inte fick utdelningen första som du sa så fortsätter vi att gnugga och vi skapade lägen. Det kommer inte, men till slut så kommer det ju. Om man gör om och om igen så vi tar med det tålamodet och kontinuiteten i matchen. Stort grattis. Ja, tack.